Okej, en till. Kolla vilken jävla jujitsu-mål det sitter i. So what the... Kolla, om du zoomar in på mig. Oh. Bara, jag svär, alltså hon hade en sån här stor röv. Så här, att jag ska bara... Nej, okej, nu går vi. Men vad fan, vad kommer jag upp? Hey, du stänker dig på. Ja, tack. Det är lugnt. Okej, jag behöver mer ved. Åh, det är så jokuff. Jag har fastnat. Kom! Jag fastnar. Jag blinkar in i den här. Jag fastnar seriöst. Kommer din officer? Hello you fat fucking cunt panda. Sorry I took your noodles, yeah? Oh, you took my fucking noodle, yeah? Yes, mate. It's all gone, yeah? Oh, thank Don't you fucking... Don't you fucking chase me, don't you fucking chase me? Vad är det nu då? Hur fan kan den hålla upp på oss? Jag hoppar... Men vad fan? Vad tror Så du bara hej! Vi var här i 2 timmar, Carl. Mhm. Jag tyckte det var roligt. Va? Jag tyckte det var roligt. Jo. Nu väntas fler minnen, Nigga.